Det är fan vad trevligt att se dig. Ja, det är härligt att se dig med. Vad kul att se att du har en kamera med dig. Jag gillar ju kameror. Du, det där är första gången vi har med från Norge. Det är akkurat kommit. Är det videokamera det heter? Det är videokamera, ja. Ja, det är några rara grejer det där. Ja, vad härligt. Du står här. Alltså, du har ju tackat snack. Ja. Men akkurat nu så står du... Då står jag här tillsammans med ett företag som heter Nextline som tillverkar båtar som jag har kört nu. Jag började köra dem 2016 i maj, då var det den här 460. Har du stånd? Mm. Har du stånd? Ja, det var den här Nextline 460 som står där. Den körde jag i 54 pass, 480 mil innan Filip som äger det här företaget bestämde sig för att göra den här båten, en Nextline 460. Och då frågade han mig, hur skulle du vilja ha en sportfiskebåt? Och då kom jag med... tankar och idéer om hur jag skulle ha det. Filip kom med sina tankar och idéer om hur han skulle göra det. Och fram tills båtmässan nu då, så hade vi egentligen bara ett skrov. Och vi bad fabriken bara slänga ihop det. Bara göra en råmaster på hur båten skulle kunna se ut när den är klar. Så här står vi nu. Så allting som är här, det är popnitat. Det är alltså inte färdigt. Det kommer vara helt svetsat precis alltihop. Men så har vi då gjort för att vi ska kunna ta in feedback och så vidare från sportfiskare. Vi har fått jättemycket bra tips på hur de hade velat ha det. Från början hade vi till exempel 8 fots spörfack. Nu är vi uppe i 8,6. Och lite förändringar på hur de vill ha luckor och så vidare. Nedsänkta eller uppfällda, lite sånt här. Jag kan gå igenom lite grann vad som finns i båten. Vi börjar här bak. Prototyp. Här bak kommer det vara en lucka, hela den här, för bränsle. Coolt. Sen har du för startbatteri. Här har du med strömdosa och lite allt möjligt gött. För att lätt kunna komma åt alla pumpar och så vidare, Seaflow, så kommer ni... Öppnar du bara luckan och så kommer ni åt det här nere. Inga konstigheter. 2 stycken stolar kommer det vara. Den här hopfällbara delen. De kommer stå bredvid varandra. Och det här är något som jag tycker är riktigt spännande. Och det är spöfacket. Nu är det inte riktigt klart här så som det ska vara. Men det får plats med 6 stycken 8,6 fots spön. Och det är ju riktigt jävla bra, eller hur? Det är belagt med 6 mm gummi, så det är väldigt skönt att gå på, skönt att stå på. Ni får inte ont i ryggen och ni bränner er framförallt på en varm sommardag. En sump på 140 liter. Som tar in vatten där bak och sprutar ut vatten här fram. Det kommer finnas en lucka här och här tvistar ju det läde. Vissa är här och säger, åh en sån lucka vill vi ha. Vissa säger, en sån lucka vill vi inte ha. Och där står vi nu. Ska vi ha en lucka som står upp, ska vi ha en lucka som är jämn. Det kommer nog sluta med att luckan är platt och jämst med. Här kan ni ha batterier och så vidare. Komma åt och göra lite maintenance på utblåset från sumpen och det som behövs. Ni kan även stoppa ner tackelboxar och så vidare. Dörrstake kommer ni ha här fram. En grej som underlättar för en ute på nätterna så att folk ser det och kör över. Nu är den här båten så pass snygg och så alla kommer bara stå och titta efter den. Det blir inte bra. Färdigdraget el från batterier och så vidare. Och det här är också lite grann lite tankar på hur vi kommer göra. Antingen så förlänger vi den eller så förlänger vi den inte. Det här är lite grann att tänka på. På andra sidan här, om vi ser här. Den luckan där här är till tackelboxar. Får plats 6 stycken planos. 6 stycken stora planos som är riktigt bra. Vi har försökt göra en båt, eller Filip framförallt har försökt göra en båt och jag försöker hjälpa till. Jag har en fråga. Ja. Var kommer de första färdiga båtarna? De första färdiga båtarna, den här båten som kommer bli min båt kommer vara färdig till sportfiskemässan. Sen i början på maj, någon vecka in i maj, kommer den första batchen. Det är 6 stycken båtar. Ja.
varav 4 stycken redan är sålda. Yeah baby. Så vi återgår till båten lite grann till det. Vi försöker göra en båt där vi drar ner till all lyx. Vi vill ha det mest väsentliga. Det ska vara en krigsbåt för sportfiskare. Och inte någonting mer. Och jag tror faktiskt att vi har lyckats. Det känns som så. Alla sportfiskare som har varit här har fått komma med sina synpunkter. Vi har tagit till oss precis allting. Jag har ingen utbildning i att rita båt. Jag vet hur jag vill ha mina grejer. Och sen så vet jag inte hur andra vill ha det. Men det har vi fått reda på nu. Så vi har tagit med oss det här och kommer skapa den absolut ultimata sportfiskebåten som är färdig till sportfiskemässan 17-19 mars i Jönköping. Och den första batchen kommer alltså i mitten på maj. 6 stycken båtar, varav 4 i Tingarna. Over to Norway.